Intresserad av försäljning eller vill du starta ditt eget företag? Med en grundexamen inom affärsverksamhet, det vill säga med ekonomexamen, får du en allmänbildande utbildning som du har nytta av i alla branscher. Som merkonom kan du bland annat jobba som bokförare, försäljare, marknadsförare eller kundrådgivare. Eller som din egen chef. Under studietiden bekantar du dig med företagsekonomi och juridik. Och samtidigt får du en ingående förståelse för din egen ekonomi. Examen ger möjlighet till fortsatta studier och via Vamias Novialed kan du utföra yrkeshögskolestudier under din tid vid Vamia. Med möjlighet att bli antagen till Novia utan inträdesprov. Du kan också avlägga en kombiexamen genom att läsa gymnasiekurser parallellt med studierna vid Vamia och därmed utexamineras som student och merkonom samtidigt. Vägen till ditt drömjobb går via Vamia. Sök nu på adressen vamia.fi/sv.